till en ny vlogg. Det är officiellt den första advent när ni ser den här videon. Men när jag spelar in det här så är det måndag och klockan är just nu 06:35. Och anledningen till att jag är uppe med tuppen är för att jag och Emil ska idag påbörja ett bootcamp tillsammans med Hitex och Björn Borg. Och när jag ändå pratar om Björn Borg så är den här vloggen i reklamsamarbete med just Björn Borg. Björn Borg har bland annat lite nya säsongsfärger och jag kommer visa lite kläder lite senare i vloggen också. Men jag ska ha på mig deras nya färg espresso i tights och i den här oversized, eller jag har gått upp en storlek, t-shirten. Jag tycker det är så jävla skönt att bara träna i t-shirt och tights. Det går liksom precis över rumpan, vilket jag tycker är väldigt bekvämt när jag tränar, för det bara jag. Jag behöver inte tänka så mycket, för annars så ska jag tänka bara, åh gud, måste jag säga bara ut nu? Och när jag har en t-shirt på mig, då är det så jag kan slappna av mer, vilket jag tror de flesta av oss känner sig igen vid genom. Jag har också en ny fleece, och det här ska bli så mysigt, för just nu så är det minus 5 grader ute, så det behövs mycket värme. Och som vanligt så har jag länkat allting i beskrivningen med mina storlekar. Så här. Sen har jag ett par blåa strumpor också från Björn Borg. Och en liten träningsväska. Eftersom jag ska till kontoret direkt efter att ha möte så har jag med mig vattenflaska, träningsskor. Jag ska er här i stativ, mobilstativ, nycklar, plånbok. Allt sånt. Så den här är rymlig och snygg. Och jag älskar Björn Borgs väskor. Mycket fack. Men alltså, jag måste göra någonting åt det här jävla håret. För att jag kan inte träna och ha min lugg trilla ner konstant. Så jag måste lösa det. Det här kan vara något av det mest osexiga som finns, tycker jag. När jag tränar. Eller jag känner mig inte så sexig. Men alltså, ni ser ju. Sen den här bebisen. Men gonna work. Så jag får liksom se ut som... Jag får se ut som Björn Borg. Bokstavligen. Jag kör moonboots, det här. Bling! Jag fick faktiskt slänga på en vinterjacka på flisen för att jag frös något kopiöst. Så nu går jag runt i rosa moonboots, röd jacka, vitt pannband, bruna tights, vit väska. Det är en jävla mix här. Är du taggad? Ja, jag är taggad. Jag är taggad. Jag är också taggad. Jag har även bjudit med Adam Lukacs och Johanna Jonsson. Så det kan vara ett kul gäng, tror jag. Good morning. Du ser väldigt redo ut. Du också? Jag inte. Nej. Generally, the moment within this 4 weeks, you should be feeling that after a week or two, in the beginning you're gonna need to have 10, 20 reps. In the end, you should have 3 reps and you should be done. Det gick skitbra, det var väldigt jobbigt och den här gången var det mycket mer typ så teknikgenomgång än faktiskt träna för att få in liksom, ja, hur allting funkar. Och det var väldigt kul att testa, jag vet, den där maskinen så var som en jojo, att det var, man kan lägga på vikter men ju mer du drar desto mer tension blir det tillbaka, så att man får liksom lära sig att hur mycket kraft du drar i desto lika mycket kraft kaffe kan vara. Okej, jo, desto mer kraft får du tillbaka av maskinen. Så det var spännande. Och så på slutet så bara, vill jag göra lite burpees? Jag bara, nej, det är faktiskt bra, tack. Nu har jag styrelsemöte med Loud om 30 minuter. Så jag ska gå ner och preppa lite beställningar.
som vi har fått in nu under Black Week. För idag är det Cyber Monday när ni säger detta. Så att det kommer nog komma in en hel del beställning idag också. Vilket är så jävla tacksam. Klockan är 12, jag är hemma från office och tänkte smiska ihop en liten snabb lunch. Och jag tänker att jag ska göra något av de mest simpla och goda jag vet. Och det är en airfryer omelett. Yes. Det här är vad jag har hemma. Lite salami, gul lök, tomat, parmesan och då ägg. Of course. Och sen så blandar man bara ihop allting i den här lilla kastrullen eller vad det är. Som man får med i airfryern. Och har den inne i typ 20 minuter. Och så får man en fluffig, otroligt god omelett. Cirka 190 grader. Och vi kör 18 minuter. Mm-hmm. Medan min omelett får stå och kyla av sig lite, så tänkte jag visa resten av plaggen från Björn Borg. Och handen på hjärtat, 90% av alla mina träningskläder är från Björn Borg. Det är inte bara snyggt, utan det är kvalitet. Och kvalitet före kvantitet, det har vi lärt oss när vi var så här små. Och ni såg ju det bruna sättet jag hade på mig i morse. Bruna tights, brun t-shirt. Jag hade min nya fleece, jag hade min träningsväska. Jag får ha min fusklapp här så jag kan säga rätt. För de tightsen jag hade innan är Studio Highways Comfort Tights. Och så hade jag Studio T-shirt. Och den färgen heter Espresso. Och nu ska jag visa Studio Ballerina Long Sleeve och Studio Oversized Pants. Så här har ni det, Studio Oversized Pants och Ballerina Long Sleeve i färgen Outer Space. Jag vet inte om ni ser, men den är liksom så nattblå. Den är inte kornblå, blåblå, den är inte svart, utan den där mellantinget. Jag har byxorna i storlek S, de är lite oversized i sizen, eller i modellen. Det jag verkligen gillar med de här är att många mjukisbyxor får man, som jag kallar, en blöjrumpa. Och det är inte så jävla snyggt, det är när de sätter alldeles för mycket tyg, alltså mitt vid skinkorna. Och då får man liksom en sån hängblöjröv. Men här var det mer tyg vid sidorna, lite fram till vid magen tycker jag. Så att den faktiskt sitter liksom bekvämt. Men lite mindre mellan skinkorna. Så man slipper blöjskärten. Så good job. Och den här ballerinans långsliv har jag i vit sedan förra gången jag jobbade med Björn Borg. Och jag älskar den här tröjan. Jag har haft den och tränat i. Jag har haft den till vardags. För jag tycker det är så snyggt att den är så här fyrkantigt skuren. Och den är även otroligt stretchy. Jag tog den här i storlek L den här gången. Jag hade den i M förra gången. Och då sitter den verkligen tight. Men stretchigt. För ni ser liksom. Och jag har som vanligt en kod AVKLEV20 som gäller på ordinarie pris. På hemsidan, så du kan klicka hem någon av deras säsongfärger, Espresso, Outer Space. De har också en färg som heter Blue Granite och Night Shade, om jag inte minns väl. Och förutom kläder så vill jag lyfta två andra grejer som jag beställt. Det här är Björn Borgs Mini Shorts. 5-pack Soft Cotton Stretch Medium Rise i storlek M. Nu blir det väldigt intimt här, men jag älskar ju Björn Borgs Seamless trosor. Jag har dem i princip varje dag. Och en dålig vana jag har är att jag snor Emils kalsonger när jag ska sova. Så då beställde jag hem det så här. Jag testade ett par i natt. Och det är liksom som kalsongtrosor, shorts heter de. Men det är som liksom små kalsonger. Och de satt skitbra, jättesköna, 5-pack. Och de är också snygga. Så om din partner är trött på att du snor dens kalsonger hela tiden, så skulle jag verkligen klicka hem en sån där pack. Tips, tips, tips. Jag har normalt även Björn Borgs subsockar med sina ränder på. Men denna gång klickade jag hem deras core socks för att de var lite så julinspirerade. This is why you have nails. Och nu kanske ni tänker, fast det är ju inte så kul att få strumpor och trosor. Fast alltså vet du vad? När man är vuxen så är det kul att få nya strumpor och trosor. Fast man behöver alltid det. Så i det här kittet fick man ett par blå, typ kornblå strumpor. Jättegulliga. Den fysiska anledningen varför jag valde det sättet, det är typ, jag vet inte vad det heter, såna blad med röda bär på. Kommer inte ihåg vad det heter, men det var de här jag verkligen ville ha. Och sen fick man även ett par typ kakegröna. Kanske inte den mest stylish outfiten, men comfort is key
Och sist så vill jag bara köra lite recap av väskan som jag visade upp lite snabbt i morse. Den här väskan beställer jag inte enbart för jag vill ha för träningssyfte, utan jag och Emil ska åka utomlands över nyår. Och det jag gillar med den här är att den också har ett långt strap. Så att på flygplatsen, när jag har min dator eller grejer bara i handbagaget, så kan jag liksom ha den över axeln istället för att hela tiden bära den liksom så här. Men det finns även den möjligheten om jag så önskar att bara slänga den över axeln och vara lite stylish. Och samt att den har lite sån här easy access fack där man kan lägga typ så vätska, ja, vad du nu vill lägga, men sånt som man behöver ta upp eventuellt vid security. Så passa på att klicka hem lite julklappar antingen till dig själv, till en familjemedlem. Unna dig. Den här koden är giltig en vecka av vecka 20 då. Gäller på ordinarie pris. Så får du inte bara snygga träningskläder utan även bekväma och bra kvalitet. Nu har min omelett fått stå och svalna. Och till er ska man säga, men det är ingen omelett. Nej, men det är okej, det är kanske mer som en ugnspannkaka. Oj vad min kamera är sned. Lite mer som ugnspannkaka är det. Och det är godare om man har typ kanske jag får någonting till, men det hade jag icke. Så därför blev min lilla simpla lunch. Väldigt gott är det i alla fall. Så saftig. Och så slipper man allt det här kluddet. Man ska liksom steka och vända. Ja. Man kan bara göra någonting annat under tiden. Nu är det så här, mina vänner, att jag tänkte att vi ska drinka till stan. För att på kontoret så fattas en hel del julmys, kände jag. Så jag tänkte vi ska dra till Clas Ohlson och handla några såna här stora basic julkulor set. Och buntband. Är det någonting man behöver så är det buntband. Och det har vi lärt oss från min förra video. Hur man buntar ihop kulor och gör stora fina buketter. Så det ska jag köpa. Jag ska också köpa en förgrenare eller en förlängelse. Vi får se vilket det blir. Till granen, för att den jag hade här hemma var för kort. Och så får vi se om vi hittar någonting annat kul. Det brukar jag alltid göra. Så att I don't doubt it. Frågan är vad man ska ha på sig. Jag kör ju mjukisen den här ballerina long sleeve från Björn Borg. Och så tänker jag på lager på lager. Vi kör även fleecen. Det blir lite mitchy match nu, men jag har en vanlig gammal mössa. Den får bli jättebra. Sen kommer jag slänga på mina halv sunkiga gröna ux. Tänk att det matchar lite fint med fleecen. Och jag har självklart på mig de gröna strumporna under. Jag har verkligen insett att på vintern, jag kom tillbaka till rätt klärmössa som jag gjorde när jag gick i kalla i dagis när jag var liten med för förskola. Eller hos när jag gick hos dagmamma. Att det bara lager på lager, olika färger. Det spelar inte så stor roll. Så länge man är varm och cozy så är det allt som betyder något. Så. Och sen kör jag min röda vinterjacka. Så det blir grönt, blått och rött. Första butiken jag tänkte gå in på är H&M Home. Det här tyckte jag var så fint. Gud. De här var ju jättesöta. 299 kostar de. Jag vet inte om jag behöver fler. För jag köpte ju massa från Newport. Ja, det där var ju absolut lyckat hur man nu ser på det. Jag hittar mycket fint, men frågan om jag behöver det. Förmodligen inte. Nu är nästa station Flying Tiger. Men detta jag kommer för. Då har jag köpt julkoppar för hela veckopengen. För det är nämligen så att vi på Loud ska ha ett julevent nästa vecka. Och då vill jag bjuda på varm och boj. Och jag tänker att då behöver man såklart fina koppar. Det känns som en första prioritet i alla fall. Så fina koppar. Och nu så ska jag inom Newport först och köpa band till att knyta fler rosetter i min gran. Och sen ska jag på Clas Ohlson och köpa de här julkulorna jag snackar om. Band secured och jag köpte även en krans till dörren. Zoomy.
Och nu sista stoppet för idag. Claes Ohlson. Jag behöver det här pepparkakshuset i mitt liv. Jag vet inte hur jag ska få hem det. But I will. Var det någon som sa? Hallå. Flera av grejerna jag köpte idag var jag faktiskt till kontoret. Så det har jag lämnat där. Men allting som jag har i de här påsarna är till me, myself and I. Och vi börjar med home home. Vi startar med den här otroliga filten. Eftersom jag har fått in rätt mycket rött nu i lägenheten så tänker jag att varför inte köra lite rött på soffan också. Så jag ska byta ut en av de gröna filtarna till denna. Och jag tror att det kommer bli väldigt mysigt med den här röda färgen. Och när vi ändå snackar om soffan så köpte jag tre olika kuddfodral. Det här gröna med små tassels. Det slog mig dock nu efterhand att jag bara köpte ett, men jag har två så här stora kuddar. Så vi får se lite om jag kommer åka tillbaka och köpa till. Eller om det funkar. Jag köpte även det här, Happy Holidays to All. Jag gillar den röda randen mitt i och det passar till filten. Och sen det sista jag köpte är detta. Oj. Alltså jag tyckte den här var så söt. Happy Holidays. Och så en liten bil. Och när jag gick till kassan så hittade jag bilen på kuddförvalet. Men när jag väl gick ut från butiken, när jag hade köpt bilen och allt annat, så såg jag att den här fanns i röd. Så jag ångrade mig lite och tänkte att jag skulle köpa den också. Men vet du vad? Jag tror det var gulligt med grönt. Du behöver inte ha allt rött. Sen köpte jag den här röda keramikkoppen. Och i den tänkte jag ha de här jättesöta keramikskedarna. Jag tänker att det blir perfekt att ha vid min lilla varmboy-station. Antingen så eller så. Jag har inte bestämt mig. Och om ni inte vet det med det här laget så är jag ju en kattmänniska. Och när jag såg den här lilla julkulan så kände jag bara att den behöver jag absolut ha i min gran. Och jag tänker att jag får hänga någonstans där den är tydligt synlig. Emil har ju sin lilla folkvagnsbuss så jag tänker att jag får ha min lilla kissemisse. Och det var den roligaste shoppingen jag gjorde idag. Lite så smått och gott som jag absolut inte behöver. Sen på Claes Ohlson köpte jag alla de sakerna som jag faktiskt behövde. Jag behövde buntband till julkulorna. Jag behövde en skarvsladd till julgranen. Och sen köpte jag även en sån här klisterhängare till ytterrum. Och exakt vad det kommer att hänga på den lilla klisterkroken får ni se alldeles strax. Jag köpte även dessa rosetterna från Claes Ohlson. Jag tog dock tre pack. Men när jag kom till kassan så var två, alla tre pack borta. Så det blev ett pack. Inne på TGR köpte jag en massa muggar till vårt julevent. Och jag köpte även den här skylten. Santa stop here. För jag ska ha ett julmysevent. När blir det? Eller jag har redan haft ett julmysevent när ni ser den här vloggen. Och det har jag också vloggat. Men jag tänker att jag ska dekorera och göra det väldigt mysigt. Och då vill jag ha den här utanför min lägenhetsdörr. Så de vet var de ska gå in. Och jag är en sucker för porslin och uppläggningsfat. Så på Flying Tiger eller TGA eller vad det heter köpte jag även det här jättegulliga fatet. Som jag tänker att jag kan ha typ godis eller nötter eller vad fan som helst på. Sist och förmodligen störst så var jag inne på Newport. Och jag är fan stolt av mig själv att jag gick ut därifrån med det jag behövde. Vilket var såna här tjockband som jag ska använda i granen och knyta så och sätta. För det enda jag köpte förutom det var den här kransen till ytterdörren. Och det är därför jag behövde den där spiken. Men jag vet inte om hon gjorde något fel i kassan när det var rabatt, för den här kostade 695 och de här olika banden kostade 100 kronor styck, men jag fick betala 695. I don't know. But good for me. Så nu tänker jag att jag ska piffa lägenheten med alla dessa grejerna jag köpte. Och jag vill faktiskt börja med skarvsladden. Om ni kollade på min förra blogg så såg ni att jag hade köpt sån där julgransfot, eller inte fot, utan sånt man täcker längst ner på granen. Lite som en korg från Claes Ohlson. Och jag tänkte att jag skulle köpa en till sån för att det fattas en del för att jag har den liksom komplett. För min gran var större än foten. Och det glömde jag ju. Så det får jag åka in till stan någon dag och köpa. Men det är inte jätteviktigt. Men vi börjar med skarvsladden och får undan den fila förgrenen med alla svarta sladdar där bak. Nu måste jag lösa bara hur jag ska fästa sladden. Men förutom det så ser det bättre ut, för det är liksom ett svart klump här.
Klockan är lite senare och hon är strax över 11. Jag har renoverat sängen som ni såg. Har fixat lite i lägenheten. Legat och haft lite me-time i soffan framför Big Bang Theory. Och nu ska jag gå och lägga oss i en renoverad säng. Och det ser så mycket fram emot. Glöm inte min kampanj tillsammans med Björn Borg och min kod AVKLIV20 som står här i bilden. Alla plagg som jag visat i dagens vlogg finns länkade i beskrivningen samt vilka storlekar jag har. Tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas att vi ses i nästa.